Hej och välkomna till dagens teorilektion. Idag ska vi prata om rätt och fel sittben när man rider lätt. Rätt sittben. Traven är ju tvåtaktig, vilket gör att man ska sitta när hästen sätter ner sitt yttre framben. Svänger man till höger är det vänster fram. Man kan säga nu varje gång ryttaren sätter sig ner. Nu, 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 nu. Då sitter man på rätt sittben. Sitter man på fel sittben så sitter man på det inre frambenet. Nu, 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 nu. Och för att byta sittben sen, då får man sitta ner två steg. Vi ska visa det här alldeles strax. Då ska vi titta på att byta sittben. När man har hamnat på fel. Här sitter vi på inner fram. Två steg, då hamnar man på ytter fram och man sitter om. Här kommer vi igen. Inner, inner, två steg och ytter. Man sitter om. Vi tittar en gång till. Lite långsammare. Inner, inner, två steg och ytter. Här måste man öva för att både känna och se och sen kunna sitta bara två steg.